Då har jag blivit utmanad av Christian Palmqvist i The ALS Ice Bucket Challenge, vars syfte är att skapa uppmärksamhet åt sjukdomen ALS. I utmaningen ingår det att donera till ALS-forskning. Det har jag valt att göra till Ulla-Karin Lindqvist, stiftelse för ALS-forskning. Samt att hälla en spann isvatten över sig. Vidare skickar jag denna utmaning vidare till Dag Oredsson, Torgny Sjögren och Marcus Vapil. Ha en bra dag.